Okej, vi börjar den här serien med att optimera Windows 7 med någonting som heter User Access Control. Det är den här väldigt irriterande lilla rutan som alltid dyker upp när man ska köra ett program eller installera ett program. Och vad vi gör här är att vi går till kontrollpanelen. Och sen går vi till System and Security. Sen tar vi Change User Account Control Settings. I den här dialogrutan så finns en så kallad slider som man kan dra upp och ner. Och beroende på vilket läge man har så får man mer eller mindre ut de här pop-up-rutorna som frågar om man vill verkligen installera saker. Givetvis är det bra, är man helt amatör på systemet, då kanske man ska lämna det här på default. Men man vill att saker och ting ska gå lite snabbare, system. Man vill inte göra så många moment. Så att jag kör den alltid på längst ner, never notify. Det betyder att systemet kommer aldrig fråga mig, vill du verkligen installera det här? Ja, jag vill installera det. Vill du verkligen köra det? Ja, jag vill verkligen köra och så vidare. Det här är en bra start när man sen ska börja installera program och så vidare. Det sparar en hel del tid. Så jag tycker okej här. Och sen ska jag starta om datorn faktiskt. Bara för att det är man tvungen till. Så att, för att aktivera kontrollen då. Så det ska jag göra. Så.